Ja, slutresultat 2-2. Vi är borta hövliga och låter halvmästarna tala om vad han tyckte om den här historien. Ja, vi är inte helt nöjda med vår match. Vi har ju bollen väldigt mycket i stort sett hela matchen. Men vårt försvarsspel är ju svagt. Förlorade allt och även långa lyftningar centralt som vi släppte förlora mot en anfallare. Det var en 20-minuters period i första där vi förlorade allt om efter att ledningen där. Och sen målet i andra också liknande sätt. Så att, det tycker jag är alldeles för lätt och missnöjd med. Och även individuellt hade det svårt tyckte jag. Förlorade och så sen var tuffa och starka och vann bollen för lätt. Och samtidigt som vår individuella teknik inte var på det bästa idag, vi kom liksom inte igenom riktigt, även om vi hade bollen väldigt mycket. Missade lite enkelt, men vi kämpade på och försöker hela tiden. Försöker och blev oerhört till slut då 2-2, men vi kan absolut bättre. Så man kan kunna säga att du är ganska nöjd med en poäng? Det måste ju vara när vi kvitterar så sent. Vi ligger under hela halvlek och kommer inte igenom heller direkt, så skottläge med inspel men inga jättechanser. Men så får vi 2-2, så det får vi vara nöjda med. Yes, jag släpper ordet fritt till media. De har fullt upp att skriva. Henrik Larsson, då får du ordet. Varsågod. Första 10 var lite spänt. Det var märktes att det var något nytt och så vidare. Vi var inte riktigt där. Visste väl inte hur vi skulle hantera och justera positionen. Var mycket boll centralt och belastar oerhört mycket. På en kant flyttade upp mycket folk och det i och för sig kände vi till det. Men vi hade lite problem med början hur vi skulle lösa det. Och där också kommer målet till. Vi vet inte riktigt hur vi ska hantera det, utan de överbelastar oss och vi får lite problem där. Men sen vi löser det, vi kommer in i det, vi spelar in. Visst, de har mycket boll och ett jäkligt passningsskickligt lag och ett duktigt lag. Kraftfullt lag som kommer slå många lag, det som är säkert. Men jag tycker vi justerar, vi kommer in i det och vi... en riktigt skön kvittering naturligtvis och där, utifrån det så tycker jag vi jobbar oss in. Blir mycket försvarsspel andra halvlek, blir kanske lite för låga, men det är väldigt lätt att man blir för låg. Jag skulle vilja att vi kommer upp lite högre, men återigen det är väldigt, väldigt lätt att man blir för låg. Återigen de har mycket boll, men jag tycker då vi har väldigt, väldigt bra position. Jag tycker inte de skapar egentligen en målchans, ursäkta, de skapar inte många målchanser i andra halvlek då, utifrån det de har då. Och återigen, Oskarshamn har alltid varit ett omställningslag och det syns att det finns kvar. Även om jag har varit inne och peta och härja lite grann så finns det kvar. Och det tycker jag är särskilt bra, det visar vi idag. Riktigt starka på omställningar och det är också någonting vi ska fortsätta att jobba på, för att det kommer säkert se ut så här i fler matcher. Vi har 2-1 och kan nästan knyta igen säcken. Så här är idrotten och den är sur när man tappar sånt. Det är ju naturligtvis man i det och det. Nej, men återigen. Jag vet att vi kommer vinna sådana här matcher också. Det kommer svänga året. Det är så vi som gör målet i 97-98 minuten. Så att, jag köper idag. Jag tycker ändå att vi ska gå härifrån med ett oerhört högt huvud. Och vara väldigt stolt över det vi presterar. En premiär för oss då, som sagt. Och jag tycker spelarna visar att man är där. Så att, återigen. Trist att tappa poäng, men så är livet. Eller trist att tappa 2 poäng i sista sekunder och sista minuterna. Men återigen, vi är där och får vara glada och nöjda åt prestation. Yes. Vi släpper sista orden till media om ni har några åtstående frågor. Men du sa att ni sjönk ju väldigt lågt i andra. Var det medvetet att ni skulle spela på resultat? Nej, eller nej. Ja, men alltså det är klart vi skulle. Mm. Vi är dumma om vi inte spelar på resultat. Vi leder och det är klart vi ska spela på resultat. Mm. Sen kommer man alltid sjunka lite för lågt. Tyvärr så blir det så. Det är klart man gör allt och försöker få upp spelarna lite högre upp i banan. Men jag vet att det är väldigt svårt. Man vill bevaka något, för de vill inte ha in motståndarna bakom sig. I det här läget är han jäkligt skicklig om de får komma in. Mm. I mellanrummet, ytan framför backlinjen och så vidare. Så att det blir för lågt. Nu byter du ut Joakim Nagell där med någon 10 minuter, en kvart kvar. Vad var anledningen till det? Nej, jag tyckte att hans bränsle var slut. Han orkade inte. Jag visste att vi måste... fortsätta vara stark i försvarsspelet och tänkte att Johan skulle kunna
avlasta lite de centrala fälten. Och naturligtvis också omställningarna då. Så att, nej, det bytet är jag nöjd. Det var ju nära att Johan gjorde en 3-1. Väldigt nära. Over and out. Kort och koncist. Tack för er medverkan. Tack för ni har. Tack.